Just det, här är lite, det har du sett på, ja. Är det sekventiell? Ja, men man lägger om den kopplingen. Just det. En Lamborghini där. Men du hade runt 600 hästar i den här. Ja. Sånt där. Ja. Just det, här är lite, det har du sett på, ja. Är det sekventiell? Ja, men man lägger om den kopplingen. Just det. En Lamborghini där. Men du hade runt 600 hästar i den här. Ja. Sånt där. Ja.